God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det 31 augusti, yes, och det är tisdag och klockan är 09:06. Idag ska jag till skolan nu då. Första timmen har jag matte, sen har jag engelska och mat. Och mitt i engelska timmen så tar han, ska jag far och ta min andra vaccinations dos. Ja, så jag är lite nervous about that för att jag tror att jag kommer typ må illa av det. Eller som sådär få, vad heter det, biverkar. Ja, och sånt. Så yes, och sen så har jag ännu en samhällslärarlektion. Så en prepkurs. Ja, jag har två prepkurser idag, både engelska och samhällslärare prep. Men yes, jag tänkte att ni ska få hänga med på dagen. Jag vet inte, egentligen är det som inget speciellt jag ska göra, men jag blev taggad igår på att vlogga, så that's why I'm here now. Men yes, idag ska jag ha på mig den här klänningen, alltså den är så snygg, men den är som så see-through. Så jag har liksom ett par biker shorts och sen BH:n syns ju igenom, men ja, det får vara nu så. Man kan ju ha utan också. Ska jag på test med det? Ja, jag ser. Okej, så där, alltså, I don't know. Det blir typ som att mina nipples kommer fram. Ja. Det är i alla fall inte så see-through. Det är bara nipples här, men man tänker nog inte på det, tror jag. Så, yes. Men jag tänkte att jag ska slänga över en läderjacka på det här och sen ett par sådana här boots. Tror jag blir riktigt nice. Jag har också håret i en sån här. Jag ska ha lockigt hår, tänkte jag. Så just det här är ju mitt go-to ifall jag tänker ha ut håret. För att det är så smidigt, men så snyggt. Mm. Sådär, yes. Det är ju lite fluffigare nu. Det kommer ju absolut inte vara så här fluffigt hela dagen. Men det är bara att headbanga ut det i så fall. So I really like it to det här vita. Det framhäver så mycket mitt hår. Så yes, men nu ska jag börja far så fort jag är klar. Och det är väl typ snart. Så att jag blir liksom i tid. Jag börjar 9:40. Och klockan är 09:11. Men jag tar typ en banan med to go. För att jag äter ändå lunch snart. Och jag är som inte så hungrig så. Det går easy att äta samtidigt. Så här blev outfiten. Det är väldigt ljus nu, men yes, här har vi läderjackan och bootsen. Yes. Yes, så nu har jag min banan och så rullar vi vidare till skolan. Jag är inte taggad på matte då. Jag ligger väldigt mycket efter. Jag glömde bort att jag igår hade tänkt att jag skulle, vad heter det, komma framåt i matte. Men jag kom 8 kapitel på en hel bok igår i samhällslära. Så jag är nog nöjd med dagen. Det känns jätteskönt. Så snart har jag alla böckerna färdigt lagade. Så jag planerar. Nej, nu kommer det inte bli så. Jag tänkte att jag idag skulle liksom sammanfatta klart allting. Men jag har prov imorgon i finska. Och sen så har jag matte. Det ska jag ta tag i så att jag inte blir så sjuttons efter. Så att det blir nog det idag istället. Okej, så där nu. Ja, ska bli engelska. Jag är sån där att vi övar till studentprov nu. Sjutton, har jag glömt min telefon? Nu ska jag i alla fall be. Alltså Jesus, vilken stress. Alltså det ska alltid vara stress. Så att nu var det att jag hade engelska. Skrev där, det blev stressigt. Jag hade liksom
alltså det var 10 före. Och jag skulle få typ 10 över hade jag tänkt. Så vad heter det, det är inte så jättelänge på att äta mat. Och sen dessutom så var ju min telefon borta. Så måste jag ju försöka hitta den då. Så då sprang jag runt och letade den. Hittade inte någonstans. Och sen, som tur, efter en stund, men det var sån typ, alltså precis när jag hade planerat att jag skulle far, så vad heter det, fick jag veta då vem som, eller att Ida hade tagit den. Som tur att någon hade tagit den, så att inte någon från stan typ har gått in dit och tagit min telefon. Så ja, men jag hade som ingen aning om i vilken klass, ingen annan vet typ vilken klass heller hon var i. Så jag bara nej, så jag bara måste springa i varje klassrum och leta efter henne. För att ja, alltså det här var jättedålig timing att tappa telefon, för att nu ska jag ju som efter jag tagit sprutan vänta i 15 minuter för att se om jag får någon fel typ, ja. Och då vill jag inte bara sitta här och stirra på någon eller vet du, inte ha något att göra. Så mm. Men som tur fick jag sen veta vilken klass hon var i, och så hämtade jag den, och så det var riktigt nice att jag fick med mig den. Men nu är jag liksom försenad i princip, eller det är som en bit kvar. Och det är 2 minuter och jag står i ett rött ljus. Alltså, åh, jag ska alltid bli sen. Men alltså det här var som, oh my god. Alltså egentligen, för egentligen ska jag ha matrast från typ 40 till, men oj vitt. Men eftersom att jag måste få klart min den här uppgiften på Abitti då, så vad heter det, kunde inte jag far bara direkt sådär, för jag kommer inte hin tillbaka till lektion. Alltså allt är bara helt jäkla skit, och nu är jag för sen, och så kommer det bli sur på mig, och det är som Men alltså det var ändå lite kul, för det var som alla hjälpt till att försöka hitta min telefon, så det var ganska kul att det var så. Alltså det var helt skitkonstigt att den bara helt mitt i allt var borta. Jag håller så dåligt koll på min telefon. Yes hörni, nu är man fullt vaccinerad. Eller, jag vet inte. Det är väl inte fullt än. Det är typ, man måste väl vänta en dag eller shit. Men ja, som tur var den här sjukskötare var jättesöt. Så att hon var så såhär, nej nej nej, jag är glad att du kom. Jag bara, det är så sjukt att se. Eller jag var typ 5 minuter. Men jag menar, där har det varit typ 5 minuters sån där tider. Men när jag stod där, så det är från alla andra rummen, så håller jag på att ropa massa namn och ingen kom någonsin in. Så det verkar vara väldigt vanligt. Det är ju ganska synd. Men jag menar, jag passar in i mängden. Aj, aj. Mm. Så nu så ska jag till skolan. Hoppas inte jag får så mycket, eller mår så skit. Åh, en massa små knattar. Anteeksi. Mitä mieltä olette jonottaneet? Det var riktigt bra låt just, jag fick riktigt feelings, men nej, nu blev det unfeelings när låten dog. Ja, jag har haft sista lektionen och det var samhällsläraren, prepkurs. Jag vet inte, jag blev riktigt peppad nu när jag körde hem, av någon anledning. Och jag blev riktigt taggad på livet, av någon anledning, och typ the future. Ja, eller future. Nästa år. Vet jag nu. Jag har nästan så här att jag ska typ bli kvar på sommaren. Till typ, ni vet sån där. Ni vet när man får på resor och så får man till något sånt där ställe. Och så är det typ sån där lekledare och shit och där och där. Så jag tänkte alltså typ någon sån där grej att man ska få dit. Och jag vet inte, var där någon månad. Jag såg att en hade gjort det. Men nu ser jag vad som så är där. Först kämpa lite om att, ah, vad är svar? Men nu är det som så där, vet jag skulle vilja far. Alltså det skulle vara skitkul. Jag menar, alltså jag har inte riktigt tänkt för att jag skulle vilja far utomlands och sån där, typ bo ett år. Men det här, för jag kan som inte någon annat språk eller som så där, så jag skulle inte som på så sätt klara mig eller typ, ja, ha någonting, det som lär mig av det. Men att vara där bara någon månad på sommaren och typ, inte vet jag, vara där och typ lära mig engelska framförallt. Eller det är nu inte därför jag skulle få dit, men jag skulle göra det. Jag vet inte, det känns bara skitkul. Och sen speciellt, nu har jag lite längre sommar och sommarlov. Hoppeligen, eller just det, man ska börja ansöka. Åh jävlar, till nya studieplatser. I vanlig ordning kastar jag mitt bananskal och mina frukter.
ses. Men nu är jag hemma och nu så ska jag typ käka någonting snabbt. Oj, jävlar. Ja, jag ska käka någonting snabbt och sen så ska jag försöka börja studera. Nej, men läs i prov, för jag har ju finska prov imorgon. Och shit. Och en massa annat. Så att, yes. Blicken. Det är chill, du får lite längre. Okej, så där, nu är jag suttit med matte. Så jag har gjort typ så här många uppgifter. Och sen har jag det här to go, så är jag back on track. Så yes, det känns very good. Klockan är nu 7. Vi ska äta. Vi ska äta skinksås. Och pasta. Det är very nice. Men jag har inte så mycket bieffekter nu. Eller det som hela armen är typ väldigt öm. Men det makes sense. Men annars inte så större. Jag blev ganska trött där ett tag. Men jag klarade av att hålla mig från att somna. Igår nappade jag en timme när jag höll på att läsa. Jag bara slocknade. Så det blir liksom svårare att hålla sig vaken. En dag efter man har nappat. Men jag klarade av det. Så nu ska jag ner och äta. Och sen ska jag fortsätta lite. Men jag tror jag måste börja med finska snart. Så jag har koll på det. Och sen har jag finska inlämning jag också ska ha gjort. Vi ska ha skolfoto på fredag. Som tur fick jag veta att idag är jag i sitt meddelande. Men jag har aldrig tänkt på ändå. Så jag ska komma till skolan typ mjukisbyxor. Ah, jo, hej. Och blixten så en annan katt på åken. Så det var väldigt kul för henne att se. Eller när han skulle vilja få det dit och bråka typ eller något. Oh my god, honey. Allt är ifyllt. Halleluja. Men oj vad skönt. Oj, oj, och jag har inte ens matte imorgon. Utan jag har bara engelska och finska. Så jag har hål i mitten också. Alltså shit vad nice det är att bara ta tag i skiten och gör. Än att bara skjuta upp det. Jag är ju som suttit med skolan nonstop. All day. Men det är så mycket skönare att man går och lägger sig med liksom gott samvete. Och det är liksom 17 dagar tills det gäller. Så, att, så jag menar, jag ska ju skriva matte på våren. Jag vill ju inte skit i det. För jag menar, det blir bara skit för mig sen. Då måste jag ta tag i allt på samma gång sen. Och nej. Så ja, det kommer prov i det här också. Så yes, men det känns jättebra. Jag kände sen ändå som att jag hade väldigt mycket på koll. Mer än vad jag trodde att jag skulle ha. Så att det känns riktigt nice. Så nu så ska jag skriva min finska. Ja, jag hade en finska inlämning. Ja, men jag sa det. Yes, och sådär. Men ja, det borde gå lite snabbare än matte. Jag menar, jag har hållit på med matte sen jag kom hem. Och klockan är 9. Jesus. Det är ganska mycket matte. Nu för att jag har emellanåt ett i och sådär. Alltså, det här är best feeling ever. Nå ja, first thing done. Och nu börjar vi öva på det här. Aj. Alltså jag ska just börja jubla. Oh my god, jag är done. Så ska den där komma och slå rakt i mitt ben som någon käftsmäll. Universum gillar inte mig. Jag är freaking done. Nu har jag övat på över 100 finska ord, övat på lokalkasus, inre och yttre, läst texter, gjort alla matteuppgifter och gjort färdigt planeringen för min essä jag har imorgon på morgon. Alltså det är helt sjukt, men klockan är nu just 20:12, så det var min skoldag från 9:40 till 20:12. Naja, men alltså det är så sjukt skönt att göra så här. Jag sitter ju ofta så här länge. Typ nästan varje vardag. Sen helger brukar jag vara med Jona. Men jag menar, det är jätteskönt att få saker bara gjort. Och nu har jag snart liksom klart. Alltså jag lovar, imorgon kommer jag få klart sammanfattningarna. Jag slutar 14:30 imorgon. Jag har en halvtimme. So I'm gonna have time for that. Vilket är skönt. Men yes, egentligen hade jag tänkt att jag skulle börja ställa rummen nu. Men som ni säkert fattar är det kanske lite sent.
Och jag vill ju inte sova hela dagen imorgon sen för att jag typ är skittrött. Så yes, jag tänker jag chillaxa lite nu en stund. Jag menar, som tur så börjar jag 9:40 varje dag. Jag menar, då har jag inte så panik av att inte hinna sova så mycket för jag kan som sova till 9. Men så nu tänkte jag då avsluta helt enkelt den här bloggen. Jag tror den blir helt lång ändå. Jag menar, jag har typ snackat jättemycket i den här videon. Men yes, jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på min väldigt produktiva dag och händelserika. Visst är det händer mycket på dagen ändå. Så yes, men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Hejdå!